Den antennen kallar vi GKA03 och det är en kompakt kretskortsantenn som man antingen kan limma fast eller tejpa fast med dubbelhäftande tejp eller helt enkelt bara lägga lös i en kapsling. Vi säljer den här antennen med en dubbelhäftande tejp fastsatt redan från början. Vårt utförande så har den här 20 cm antennkabel och en vinklad SMA-kontakt som gör det lätt att ansluta till exempel en router eller ett modem när man vill installera den i en kapsling. Den här antennen den har 1,5 dB förstärkning och den funkar för alla mobilbanden från 690 upp till 2700 MHz. Det här är en kompakt antenn och vi har ett standardutförande som vi kallar GKA03. Vill du ansluta den här till en annan typ av utrustning eller om du vill ansluta den med en längre kabel, annat kontaktdon eller liknande, då kan vi beställa hem det åt dig. Om du bara har en signifikant volym så kan vi göra det mesta med den här antennen. Jag tycker att det här är en extremt kompakt lösning och en antenn som ger väldigt bra karaktäristik. Och dessutom så är priset så pass attraktivt att för dig som behöver integrera antenn i din egen lösning, då är det här definitivt något att titta på. Och när du integrerar en antenn i en kapsling, då kan man ju börja ställa sig lite frågor om, kommer det att dämpa signalen? Eller en sån här antenn, den kan integreras i en plastkapsling utan att det har någon större inverkan på antennkaraktäristiken. Du kan naturligtvis inte stoppa in den i ett plåtskåp, men i en plastkapsling inomhus eller utomhus så kommer den antennen att vara ett mycket, mycket bra val. För mer information om GKA03 besök vår hemsida www.induo.com. Tack!